Nu är vi på Säfsnäs hembygdsgård och bredvid mig så har jag Lana Gran och hon ska berätta lite mer om Säfsnäsdräkten. Hej Lana! Hej hej! Vad är det för fin dräkt du har på dig? Och det är Säfsnäsdräkten, den som gäller idag. Jag har. Och det är yllekjol och liv som sitter ihop och sen är det här gröna förklä och gröna band. Och sen säcken som är också det här samma som i förklä. Och sjalen som är broderad. Och när skapas den här dräkten då? Den här det var i mitten av 70-talet. Den varianten som är 1970. en lite nyare då, Ja, kan man visst. säga. Ja. För här bredvid så har vi ju lagt en herrdräkt som är en av de första som skapades, eller hur? Berätta om den. Och den kom ju till på grund av att vi hade både ett spelmanslag och folkdanslag som ville ha en dräkt då när de var ute och spela. Och det här var på 1950-talet va? Mitten av 50-talet. Mitten av som 50-talet. Som den kom till. Och vad består den av då? Ja, det är ju byxor och väst och skjorta. Och sen den här som man har dels kring halsen och sen kring längst ner på benen på byxorna. Och sen en jacka då? Ja. Men den använder ni inte idag va? Nej, inte alls, utan den hörde ju till den där dräkten. Så det är ingen som använder den idag. Idag är det långrock va? På herrarna? Ja, ytterst få som har den också. Men det finns. Det finns någon enstaka. Och den långrocken det är ju efter nåsdräkten. Ja, för ni har ju mycket samröre med nås, eller hur? Ja. Berätta om det. Jo, men det har vi ju haft på grund av att vi... Här fanns det ju, 1500-talet då fanns det ju inte en enda själ här utan då var det ju stor skog här. Och så var det ju i början och mitten av 1600-talet som de här svedjefinnerna kom hit. Och det kan du säga att de hade ju sin storhetstid i 100 år. Och sen var det här med järnhanteringen och förbud till svedjebruk. Så var det järnhanteringen istället. Men under hela den här tiden så rättsligt så hörde vi ju till Nås, till tinget i Nås. Och kyrka var ju också i Nås. Så de här som nu ville gå till kyrkan, de hade ju i alla fall 4 mil att ta sig till kyrka. Och det är därför också som eran dräkt påminner mycket om nåsdräkten, Ja. eller hur? Visst, det är det ju. Så i och med att vi har så mycket med, eller haft så mycket med Nås att göra så har det ju blivit så. Det här vävda tyget som du har, det berättade du för mig. Visst var det från något original i Onsala va? Ja, det är det. Vi hade väl hittat några tyger på någon vind där. Och i Onsala och det- ligger ju alldeles nära Nås. Ja, strax innan Nås som det ligger. Så det kommer ju därifrån. Och Hätta det är ju också som Nås Hätta. Bara det att de har ju den här kanten nere kring den rynka kanten. Men det är ju, den skillnaden är det. Och broderierna påminner också mycket om Nås. Det är också som de har hittat på något tyger därifrån, ifrån Nås. Så att det, Men du berättade att den här varianten den togs fram på 1970-talet och då var Liv Trotsig här och hjälpte till med det, eller hur? inte den här. Inte den? Nej, utan det var ju den här Ja. som till början med så var det den här och det var ju den är målad, sjalen är målad på vinrött ylle. Och sen så, det var bra många målarsjalar som fanns och som cirkulerade. Men sen tog man ju upp det här så de flesta har ju exakt den här fast broderad istället. Ja. Men det var den som inte blev godkänd då. När var det här i tid då? 70-talet? 72 kan jag säga. Jag tror att den här vart färdig vid 75 eller 76. Den nya dräkten. Den här som du har ja. Ja. Men det är ju väldigt många som använder den här dräkten idag. I och med att de tycker... Med de här blommorna Ja. då?
Visst var det någon, vem var det som gjorde de här? Den som målade den, hon heter Ines Rapp och var konstnär. Hon målar ju väldigt mycket och den där tiden så tror jag att den målar mycket liksom kuddar och du vet den där sidenkuddar och sånt där som de ofta målar. Så det gjorde hon ju mycket sådana här saker med. Fantastiskt duktig var hon. Och det är ju många som har den här typen av halskläder men med broderier idag också då? Ja visst. Och många har liksom både och. Ja, För just att de vill, efter humör så sätter de väl på sig den de känner för. Ja, och det är väl samma med den här va? Ja, det är det. Och från början så var det ju så att den där satt ju fastsydd på kjortel. Men så här är det lite variant. Men det är ju den här med Säfsnäsvapnet och med nära tången och hammaren. Och så blommorna som kommer igen härifrån då, kan ni säga. Så broderierna från Ines sjal. Ja. Och sen har man tagit upp sockenvapnet med hammare och tång. Ja. Och så står det Säfsnäs här då. Visst. Hur många är det som idag då använder den här varianten och hur många är det som använder den nya 70-talsvarianten då? Är det ungefär Det är svårt att 50-50? säga. Ja, för att jag tror nästan den ser den här mest. Men den här är ju väldigt, väldigt vanlig den med. Populär. Ja. Men Lana, vad har dräkten betytt för dig då? Ja, för mig har det väl betytt att en gärna vill ha en dräkt från sin egen hembygd. Det är väl det. Och du använder den också? Ja, och sen just det där att man har tillverkat den själv. Och jag har ju inte vävt tyger förstås, men för övrigt så är det ju roligt. För du är ju också duktig på textila tekniker, eller hur? Så du gör ju många saker. Ja, det gör jag ju. Ja, men just det här med Säfsnäsdräkten, vi kanske säger någonting om nederdelen. Ja, precis. Ja. Både kring kragen och armlinningen och så här. Här är det ju nugger som är sydd på framkanten och sen är det ju plattsöm och nugger i kanterna. Och det är ett speciellt mönster som är som V-former här ser jag. Och det ska vara det mönstret, eller hur? Och det är samma här och också. Så tror jag nog att alla har. Och sen är det tennknappen som är som här då. Sen har du en väldigt fin brosch också. Det är ju också Säfsnäsvapnet i den. Ja, så det är speciellt för Säfsnäs. Så den har, alla som har en dräkt har väl den här broschen också. Men du säger alla som vill ha en dräkt. Jag tänker att man tittar på det här programmet nu och så tycker man att det här är en jättefin dräkt och man vill ha en själv. Hur gör man då? Hur går man tillväga? Problemet för den som vill ha en dräkt är väl det att den är tvungen att få tag i någon som vill sy. Om de inte vill sy själv. Men annars så kan de ju ta kontakt med hembygdsföreningen. För där finns ju tyget. Och både till förklä och till självkjol. Och mönster då? Och mönster. Har ni några dräktkurser och så här utan nej, då får man liksom... Vi har ju haft det. I omgångar hade vi haft dräktkurser. Men just nu finns det ingen. Nej. Men då vet jag att då vet de som tittar på det här att man ska vända sig till hembygdsföreningen i Säfsnäs om man är intresserad av en dräkt. Ja, visst. Vad roligt det var att få komma hit och höra mer om Säfsnäsdräkten. Visst, och vi är ju glada att vi får visa upp vår fina dräkt också. Stort tack Lana. Tack själv. Nu så ska vi prata om Säfsnäsdräkten, hur den har sett ut ifrån början och hur den ser ut idag. Och längst till höger där står Emma som har den gamla varianten av Säfsnäsdräkten. Med framförallt det här vinröda halskläde som är broderat. Och tagen från början en målarsjal som Ines Rapp målade och ut ur den vart den här broderade sjalen. Och annars är det väl ingen större variation. Det är ju så att det ska vara egentligen ett rannigt band på förklä, men nu är det den nya förklä på den där. Så kommer vi till Alice
hon har den dräkten som vart godkänd. Och framförallt så har hon den här fina ytterjacka som hör till Säfsnäsdräkten. Med det här som är rött runt omkring det här svarta. Och den är ju väldigt fin. Därefter så kommer Elsa med den gamla dräkten. Och hon har ju i alla fall det här randiga vävda bandet som det var då på den. Sen är det ju lite olika variationer hur de har satt fickorna. För hon ser nu hur har en fastsydd ficka på förklädet. Och som ni ser med Säfsnäsvapnet. Med tången och hammaren. Och därefter kommer Katarina som har den nya Säfsnäsdräkten. Men det som hon har över axlarna det är en sjal som man tillverkar på hemslöjden i Fredriksberg. För att man skulle kunna ha när det är lite kyligt och kallt. Som hör till Säfsnäsdräkten. Och sen har hon den här hättan med den knypplade spetsen. Som hon har lite problem med. Och sen har vi en herre här. Som har Säfsnäsdräkten på sig. Och det är ju den här ståkragen som är på den där. Och sen bandet. Det är också en variant. Det finns fler olika sätt man kan ha. Man kan ha en tygband också. Men det här, han har det. Och där är även kring benen. Och så blåstrumpor då. Och sen har han ju den här fina överrocken som är tagen ifrån den dräkten som finns i Nås.